Hej, välkomna till Bowser's Fury! I förhållande så tog jag lite catch-ins i Mount Magmeow och Pipe Path Tower. Sen tog jag även lite, ja, lite separata catch-ins då, lite överallt här egentligen runt omkring. Så, ja, det var väl det vi gjorde egentligen. Idag ska vi gå ner till den sista banan som vi har kvar egentligen, för vi har 100%at alla banor fram tills den här som är här nere då, så... Jag tycker att vi helt enkelt... Men ja, Fury Bowser är här, han är på besök. Han gillar ju att hålla på med sånt här. Så vi får väl helt enkelt hoppas att vi kan få en snabb catch. Åh! Okej, det var inte med på riktigt, men skitsamma. Jag borde nog ta ett item, det får nog bli en Tanuki Suit. För jag hade flest såna, ja. Då ska vi se, för vi är ändå, ja, vi är på väg åt rätt håll nu, så vi ska alltså gå dit, okej. Ja, då sticker vi dit, så det verkar vara denna saken här borta. Jag vet faktiskt inte vad den heter, utan vi får se vad den heter nu när vi kommer fram. Vänta, här är lite Fury Blocks. Skulle du kunna ta sönder dem möjligtvis? Rolling Roller Isle heter det förresten. Eller Royal... Vad heter det? Rolling Roller Isle, okej. Men är du här eller? Vad är du? Oj. Han försvann. Det accepterar inte jag, utan vi drar fram honom igen tycker jag, sådär med Amiibon. Men okej, kan du fixa det här nu eller? Det har varit väldigt nice. Och just det, jag frågade i förra avsnittet, eller ja, jag funderade över det. Vad som skulle hända när, när man har tagit alla, eller vänta, Blast the Fury Blocks, ja. Men när, för kolla här nu, han kommer typ tappa HP när man tar en Catchine. Och han är framme då alltså. Så jag funderar över vad som skulle hända när det gick ner till noll liksom. Men tydligen kan den inte göra det, utan i så fall kommer den typ vara, ja, den kommer vara fast vid noll i så fall. Så han kommer inte dö liksom. Men ja, då vet vi det i alla fall. Så vi behöver inte vara oroliga om att han kommer försvinna eller sådär liksom. Så det är väl skönt antar jag. Eller ja, det vet jag inte. Det har väl varit rätt skönt om han kunde försvinna kanske. Men vissa catchings behöver man ju faktiskt honom till, så ja, det, jag vet inte, men vi ska nog gå dit då, tror jag, som. Denna saken är typ silvrig. Jag vet inte om det har någon betydelse, men ja, vi tar det sen tycker jag, för vi kan väl ändå ta någon mer catchan just nu, va? Make the lighthouse shine. Okidoki. Det är vårat mission just nu då alltså. Mm. Så jag antar att vi ska gå upp liksom till, ja, ända vägen upp dit. Det är ganska långt dit ser det ut som, men det verkar vara en hyfsat rolig bana i alla fall, så det ska väl bli kul antar jag. Ja, så vi väntar på plattformen. Oj, ah, lite bob-bombs. Eller cat-bombs kanske, jag vet inte vad man ska kalla dem här riktigt med ögonen, eller med öronen. Men ja, vi kan väl ta sönder dem här också. Får man någonting för det eller? Ja, vi får faktiskt en tanuki suit, så passar det väl rätt bra. Oh, här är vi lava. Det är ju inte jättetrevligt. Men jag såg att det fanns lite, vänta, vi har inte missat någon shine shard va? Nej, det tror jag inte. Oj, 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 nu tar vi det lugnt här. Så jag tror att den första catching charden ska vara... någonstans här, jag tyckte... Ja, där framme är den. Så, vi går väl och tar den. Frågan är om det är den första nu egentligen. Det är det inte. Aj då, då har vi missat en någonstans. Och jag vill gärna liksom gå och hitta den redan nu då, när vi ändå är i början så här. Så, oj, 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 vi ska se. Den kan inte vara här någonstans, eller? Nej... Vad skulle den kunna vara då? Den kan liksom inte vara i en sån här va? Det tror jag inte. Det brukar vara typ items eller coins eller sånt där, så... Ett guldrör? Ja, man vet aldrig, men... Jag tror inte att det är någonting här. Vi kan väl ändå pröva sådär. Nu får vi en stjärna. Kan vi få den, tack? Så ja, nice. Jag vet inte vad vi ska göra med den riktigt, men... ja, den kanske är bra att ha så, men... Nej, jag hittar faktiskt inte den första catch-in-charden. Så vi får väl helt enkelt bara fortsätta framåt. Men alltså jag vill ändå hitta den alltså. Kan den vara vid sidan av här kanske? Nej. Åh, där ser jag den faktiskt. Den är väldigt väl gömd. Jag har ju varit lite överallt och letat, men tydligen är den ganska lätt att ta, eller? Det är väl bara att följa med denna ner egentligen. Söka att hoppa där kanske, glida lite. Ja, vi måste... Det var ett mål där. Okej, men då prövar vi väl bara att göra så här då. Då borde vi landa på den. Ja, så ja. Det var mycket enklare än vad jag trodde att det skulle vara.
Men okej, okay, då antar jag vi bara väntar ut ja, den här plattformen då. Det känns väl ändå som det säkraste liksom. Nu kommer dock Fury Bowser igen. Jag tror han har kommit fram typ, ja, vad blir det? Tre gånger nu på ett avsnitt eller? Oj, vad händer med kameran? Jag vet inte, eller med spelet. Ja, vi går vidare i alla fall. Jag tror inte vi behöver Fury Bowser just nu egentligen så, men ja, han får väl vara med i bakgrunden där kanske. Oh my god, okej. Där fick vi lite ont, men det är lugnt, vi är Mario. Vi ska se, vi kan ta det där kanske. Det var inte det jag ville ta, men ja, ja. Så där, oj, nu kommer någonting här. Jag lyckades dodga på något sätt, okej. Ja, jag vill mest liksom bara ta mig förbi det här nu så vi kan slippa Fury Bowser. Oh my god, det där är ju läskigt alltså. Man ska väl egentligen spränga de här sakerna, men nu orkar jag inte det. Och nu kom den till sån, okidoki. Oh my god, hur lever jag? Jag vet inte hur jag lever, men ja, så är det. Då ska vi se, vi skulle kunna slå på den där saken. Jag vet inte hur mycket det hjälper, men ja, vi får en extra sån. Nu hade vi dock fullt med sån, så ja, det hjälpte faktiskt ingenting. Men så är det. Ja, där behöver vi en bomb, ser det ut som. Skulle vi kunna, oh shit, de är kvar, ja. Skulle vi kunna ta dig då? Ja, men oh, bro. Vi får ta med dig då. Kommer jag hinna den här frågan? Det känns lite tveksamt alltså. Men vi kan försöka, hopp. Kom igen, yes, det funkade. Och där har vi en till sån. En shine shard. Whoopsie daisy. Okidoki, så nu är vi tillbaka här då. Jag tappade precis den där grejen nu. Och oh my god, vad det är läskigt just nu. Ja. Jag känner att jag vill bara liksom överleva nu här. Vi skulle kunna ta en sån här faktiskt. När vi ändå när vi ändå behöver den liksom. Vi ska se nu, vi vill ju upp dit. Jag tror att vi måste bara liksom vänta ut den trappan egentligen. Eller det är väl det enklaste i alla fall. Så ja, vi väntar ut den och så gör vi så där. Ja. Vi har lite fiender här nu som vi kan räcka ganska lätt. Men oh my god, vad svår denna banan är. Oh my god, jag vet inte vad jag håller på med just nu, men det funkade. Ja, så det här är ju typ den svåraste banan i spelet, känns som lite. För det finns så himla många sätt att dö på. Med lavan och allt vad det innebär liksom så. Jo, det här skulle nog jag skulle nog säga att det här är den svåraste banan i spelet. Men vi ska se nu. Nu måste vi upp här. Så. Jag hoppas inte att jag missat någon någon shine shard nu då, men det vet man. Oh, där. Kom igen. Så ja, nice. Och där har vi ju en catchine. Five catchine shards. Yeah. Yes, där åkte den upp alltså. Och där ser vi att vi är rätt nära nu den sista, eller den första catchinen ska det väl vara antar jag. Så jag antar att om vi bara liksom tar lite lugnt nu, kanske gör något sånt här möjligtvis. Jag vill nog ha en catsuit här. Så kanske vi kan hinna det här nu. Nej, det gör vi inte. Oh my god, nej. Nej. Okidoki, då är jag tillbaka här nu. Så yes, jag har ingen catsuit. Jag har ingenting sånt alls. Vilket blir lite svårt. Det gör ju att det blir lite svårt här nu. Jag vet inte riktigt hur jag ska liksom ta mig upp så högt. Jag antar att man kanske kan typ hoppa härifrån. Då blir det så där, ja. Det är ju inte optimalt, men åh, oh, vänta, oh, jag är ju dum. Det är bara jag så. Okej. Okay. Snälla, vi måste klara det här nu. Så, oh my god. Ni vet inte hur länge jag har varit här. Så, ja, make the lighthouse shine. Jag har nog varit här i 10 minuter nu på, ja, och försökt ta den här liksom. Så, nej, jag vet inte. Kanske inte min favoritbana i det här spelet om man säger så. Men yes, vi fixar det. Vi kan gå upp till toppen av lighthouset. Jag vet inte om det hjälper, men kanske kan få något item. Ja, en catsuit. Jag har faktiskt inga catsuits kvar som ni ser, så det är lite kul. Ja, då är vi klara här för nu i alla fall. Så vi skulle väl kunna droppa antar jag, men vänta lite bara. Okej, så där, då ska vi se. Så jag tror att det fanns någonting för Plessy här nere. Så vi skulle kunna, ja, droppa ner till honom. Så där. Vad fanns den då? Ja, just det, här borta. Då ska vi se, vad är det här nu för någonting då? Det är, okej, det är bara en sån här som man ska liksom, man ska bara ta alla de här antar jag. Och jag tror det är på tid, så vi får se till att inte, ja, inte slöa nu. Kom igen. Så där, ja. Och här måste vi nog faktiskt hoppa av Plessy. Så. Och så, upp. Easy peasy. Bam. Nu ska vi se hur det fortsätter. Vänta, har jag redan gjort denna? Det här känns bekant. Jag tror
Ja, vi är nog redan... Eller what? Den känns väldigt bekant. Ja, Plessy Metal Master, vi har redan gjort denna, wow. Ja, men kan vi warpa tillbaks till... till banan då, eller? Jag skulle gärna vilja göra det. Nej, kan jag inte det? What? Varför kan jag inte... Åh, det är för att jag är inne i ett sånt här säkert, eller? Kanske nu? Nu borde det gå, tycker jag i alla fall. Så ja, nu funkar det, okej. Okay. Så jag har nog redan gjort den, har jag. Hurry, hot cross run. Oh, det är en sån här nu. Oh, nu är det en annan typ av bana. Det här känns lite enklare än det som var innan faktiskt. Så det är jag tacksam för. Vi ska se. Oh my god, så dör jag direkt i alla fall. Men ja, vi behöver väl knappast klippa här. För det känns som att vi sparar inte jättemycket tid då. Alla, det är ju en loading screen. Det är rätt mycket loading screens, alltså, det har jag märkt. Och de är ganska långa då faktiskt. Vilket är lite konstigt kan jag tycka, men så är det i alla fall. Ja, nu ska vi försöka en gång till. Kommer vi klara denna gången i frågan? Det tror jag vi kan. Om vi, ja, vi måste bara vara lite pro-gamer så att säga. Kom igen. Sådär ja, och så ska vi hoppa upp Mario. Herregud, nu tror jag att det blir lite jobbigt. Åh nej, vi måste... Det där var ju väldigt intressant hur jag lyckades med det där, men ja. Hurry, hot cross run. Yeah. Fick vi den också, vi skulle kunna skippa det där. Ja, då ska vi se nu. Det är ju en, alltså en där lucky, oh den lucky isle. Vi måste vänta på Bowser. Ja, vänta och vänta. Vi har ju en amiibo så att, oj vänta, varför blir det så? Vi har ju en amiibo. Så om vi gör sådär, då borde den vara, ja precis, den är aktiverad nu. Vi ska se var jag ligger den då. Den borde vara här någonstans eller? Nu går jag lite fel, åt andra hållet. Ja, där borta ser den till mig, okej. Okay. Så vi ska alltså gå dit. Wow! Just nu är det lite jobbigt. Vi skulle kunna ta en sån här faktiskt när vi ändå har chansen. Då ska vi se nu. Så man måste liksom, okej, det är så här man gör det. Man ska bara hoppa över dit. Och då har vi alltså 4 catchings här uppe. Vi skulle faktiskt kunna ta alla de här just nu. Second lucky shine. Om vi vill så skulle vi kunna göra det. Eller nu vet inte jag hur det här fungerar nu. Kommer det vara så att... måste vi gå till en ny plats nu för att den här lucky isle-grejen ska komma fram? Eller kan den komma fram flera gånger på samma plats? Det är ju frågan då. Det kan den nog inte, nej. Eller, nej precis, för den är, nej, det kan den inte. Okidoki. Då går vi tillbaka till Rolling Roller Isle. Eller måste vi vänta tills nu kanske? Yes. Man måste vara liksom, man måste stå upp antar jag. Ja, Key to the Catchine heter denna. Och ja, det här innebär ju att vi ska upp igen den här saken. Och som jag sa tidigare, det är inte jätteroligt att göra det här. Men vi ska försöka så gott vi kan. Jag antar att vi måste gå upp till toppen av själva grejen. Och vi har en sån här nu. Det gör ju grejen lite enklare i alla fall. Även om, ja, nej, det här blir easy peasy nu tror jag. Så vi ska alltså gå upp till toppen, om jag har förstått det här rätt. Det borde inte vara några större problem nu när vi har våran propeller hat. Då ska vi se. Ja, det är faktiskt mycket lättare ska ni veta. Men frågan är nu, kan vi ha den på vägen ner också? Nej, det kan vi inte. Dock kan vi ju, vänta, jag vill bara göra så, kasta ut den. Nu håller jag inne springknappen. Jag tror dock vi bara kan göra så här. Ja, det kommer ju funka. Så det här var nog en av de lättare catchingsen faktiskt. Och den första idag var ju en av de svåraste, så ja, lite konstig balans kanske, men här har vi i alla fall den sista catchanen i, vad heter den, Roiling Roller Isle. Jag tror den heter så. Och då är vi alltså 100% klara med alla banor egentligen i det här spelet. Så det är rätt nice faktiskt. Vi får ingenting för det, eller? Ja, inte så. Men vi har ju dock liksom 88 catchanes, så... Det är rätt nice. Ska vi gå och ta den nu kanske? Varför inte? Jag tänker att det är lite så vi får göra nu. Vi får ju gå och ta lite sådana här separata catchines helt enkelt. Det är ju det som är kvar, så det är väl bara att gå och göra det då. Då ska vi se, är det den här då kanske? Känns väl som det. Skulle kunna prova att ground pound den här saken. Vad händer då? Då får vi en liten platforming-grej här som vi får klättra upp för. Det borde inte vara något större problem. Okej, så där kan man ta en catsuit. Vi har ingen catsuit så... Du får väl helt enkelt köra på här som man ska göra, eller vad, ja, den andra vägen. Så där, jag hade ju dock i och för sig såna här lucky catsuits. Så
Det hade ju kanske funkat. Men skitsamma. Oj, oj, oj. Nu går det inte jättebra här. Jag tror inte jag kommer hinna faktiskt. Nej, vi får pröva en gång till. Det där var ju väldigt... det var inte svårt, men jag chokade väldigt mycket. Men nu vet vi vart vi ska liksom. Så nu kommer det gå lite bättre tror jag. Ja, vi kör lite speedrun strats. Whoop, whoop, whoop. Sådär ja, nu vi är redan mycket snabbare än förra gången. Så det är väl bara att köra på helt enkelt. Kom igen nu. Och så vidare. Och så upp för de här sakerna. Wall jump. Och så där vi catch island. Bam. Hurry, climb the falls. Yeah. Det var det vi gjorde. Ja, vi hoppar på Plessy igen då. Vart ska vi nu i frågan? För vi har tagit väldigt många. Jag tror vi har tagit alla catch island till och med i det här området. Så vi går väl till detta område nu då. Antar jag. Så vi kan väl börja med denna till exempel. Lake Lapcat, ja. Det vill bara åka rakt, ja, typ hitåt någonstans. Vi ska se. Vilken kan det vara? Är det kaninen? Nej. Det ska vara typ här någonstans. Om jag ser det här rätt. Ja, rakt fram just nu. Typ här kanske? Ja, det är Captain Toad där borta. Han har lite problem med Scamper Shores. Vi får väl helt enkelt ta och hjälpa honom då. Oj, oj, oj. Ja, vi fixade problemet. Skulle du kunna ge mig en catchline kanske? Det hade varit trevligt. Ja, vi fick faktiskt en catchline. Toad Brigade, Lost Leader. Yeah. Då ska vi se, vad har vi med här? Och vi har lite där nere, okidoki. Jag antar att det är rakt fram när vi hoppar på här nu. Ja, där borta. Oh, den till sån här Plessy-medaljgrej. Frågan är då om vi kanske borde ta denna saken först. För jag tror, ja, om vi gör den andra först så kommer vi typ vara någon annanstans sen. Så ja, vi tar och fixar den här saken först då. Och yes, nu kommer jag ihåg rätt. Man måste ta, eller man måste besegra alla fiender här nu. Missar man en fiende, ja, får man ingen catchline. Så det gäller att vara noggrann här nu. Okidoki, där får vi till stjärna. Det här är ju det svåra nu att ta de här, kan jag tycka, men ja, det var hyfsat lätt ändå. Ska se, tre här uppe. Oj, jag tror inte... Ja, jag missade ju den så... Jag kan ju inte ta mig upp dit just nu, va? Nej, det går inte. Hopp, då får vi köra om. Okidoki, kom igen nu. Sådär, ja, nu gick det lite bättre. Bam! Och där har vi... Alla de där fienderna och vi har framförallt en catchine! Yeah! Bounce and trounce in the clouds! Nice! Mm. Då har vi 91 catchines. Och det innebär ju att det bara är 9 stycken kvar. Så jag tycker att vi tar denna också. Och sen tar vi faktiskt avslut där, så... Yes, vi ska helt enkelt söka ta alla dem här. Kommer det här gå? Ja, funkar det väl helt okej. Okay. Så där, nu ska vi upp hit. Lite parkour helt enkelt. Ja, dit och sen ska vi vidare hitåt. Vi har ju en ny Plessy som... Ja, det passar ju perfekt. Då ska vi se, kommer vi hinna den här nu? Det borde vi göra kan jag tycka. Sådär, ja. Oj, nu är den där bort dit. Skulle kunna vara den sista till och med. Där har ju varit perfekt. Vi ska se, bam. Här är det fortsätter. Oj, ja, där kom den. Okej, nice. Bam. Oh yeah, Plessy Metal Collector. Det var inte dåligt. Mm. Då har vi tagit dem, ja. Ja, då har vi en där också. Som vi skulle kunna ta nu egentligen, när vi ändå har Fury Bowser här. Så vi väntar väl bara ut honom helt enkelt, han borde komma fram när som helst. Ja, där ungefär. Så då ska vi se, vad spanar den grejen då? Den ska vara typ... Den, vad ska den vara? What? Den ska vara här någonstans, ska den vara, är den högt upp i luften eller vad är det jag missar? Ja, där är den, okej, hur kommer vi upp dit på ett bra sätt? Oh my god, okej. Vi skulle kunna ta en sån här bara och klättra upp egentligen. Det känns väl som, ja, som den bästa lösningen kanske. Nej, det var inget. Det gick inte. Då skulle vi kunna pröva att... nej, tack! Inget dumt nu. Kommer det här funka? Ja, då, det funkar det. Och där har vi 3 catch shines, men vi kan bara ta en. Så, bam! 3rd lucky shine. Nice! Mm. Nu får vi nog ta avsnitt då. Jag antar att nästa avsnitt kommer bli ganska kort. Men, ja, det får det bli i så fall liksom. Så är det. Men, ja, skippa det. Så, ja, tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Om ni gillade videon så gärna like, så ses vi i nästa avsnitt. Så vi ska alltså klara av spel. Vi ska ta de 7 sista catchinesen, så, ja, hej då!